till det om det blir så. Men det är väl så här, i den här bygden där vi nu är den här höstdagen, så märker man verkligen att Sverige är ett land av skog. Och det är industrier som arbetar med svensk skogsvara har ju en alldeles speciell plats. Välstånd står stor del av papper och trä. Det är byggt på papper och trä och den skog som vi har. Och det är en skog som är förnyelsebar, som kommer finnas i framtiden också, som vi ska utnyttja på bästa sätt. Och naturligtvis också pappersproduktion. Och de här kaduserna, det var ju sånt som man laddade i kanonen. Där fanns krutet, det som gav kraft åt själva projektilen. I vår tid lägger vi stor vikt vid just hållbarhet och att spela. Och jag ser fram emot att få veta mer om hur man arbetar just med de här frågorna på pappersbruket senare. Och det ska också bli trevligt att...